Hej och välkomna till denna film som handlar om materia och hur dessa kan delas ut mellan de rena ämnena och en blandning. Ett traditionellt sätt att dela upp all materia som befinner sig i och omkring oss är att kategorisera dem som rena ämnen eller blandningar. Ett exempel är vår luft. Luften består av flera rena ämnen såsom syregas, kvävgas och koldioxid. Luften i sig är en blandning av flera rena ämnen. Om man tittar på de här blandningarna så brukar man dela upp blandningen och så kallas för homogena och heterogena blandningar. En heterogen blandning är en blandning som man kan urskilja delarna lätt genom ögat och också fysiskt. Här har jag lagt upp en bild på morän som är en jordart som består från minsta lerpartiklar upp till större block. Det ni kan se här är alltså att man lätt kan plocka ur de olika partiklarna och olika delarna från varandra. Alltså detta är ett bra exempel på en heterogen blandning. Tvärt emot en heterogen blandning så har vi de homogena blandningarna. En homogen blandning kan man inte se eller urskilja de olika delarna, men det är fortfarande en blandning. Ett exempel är som den här bilden, ett glas vatten där man häller i salt. Saltet löses upp. Men det är inte så att saltet reagerar med vattnet eller bildar nya föreningar, utan den har bara löses upp i olika joner. Så att alltså det är en blandning och inte en förening. En homogen blandning är alltså en blandning mellan olika ämnen, men man kan inte urskilja delarna ifrån varandra. Tvärt emot blandningar så finns det då rena ämnen. Ett sätt är att göra en kemisk förening, och då kan man helt enkelt låta två ämnen reagera varandra och bilda ett nytt ämne. Jag tänkte att jag skulle visa en film här som visar, i den här bägaren jag har här så finns det vanligt saltvatten. Och här har vi då silverjon eller silvernitrat. Det jag kommer göra nu är att jag kommer tillsätta silvernitratet i den här bägaren med saltvattnet. Och så ska vi se vad som händer. Här tillsätter vi. Ni ser att det blir en vit fällning kallar man det. Eller det blir en vit färg. Så där. Det ni såg här är alltså att man tillsätter silverjoner till saltvattnet. Och saltvattnet här är natriumkloridlösning. Alltså det är salt, vanligt salt blandat i vanligt vatten. Och vanligt salt består av natriumjoner och kloridjoner. Kloridjonerna kommer att reagera med silverjonerna i silvernitrat. Och vi kommer då att bilda en vit fällning som faktiskt är silverklorid. Den här silverkloriden är ett helt nytt ämne och är då olösligt. Så det här är ingen blandning utan det är en kemisk förening. Och det här är alltså ett ämne. Skillnad från blandning där man kan urskilja delarna från varandra. Så vi tar om det här från början. Vi har här materia som är den största huvudgruppen. Allt som finns omkring oss och runt oss är materia. Det här kan då delas upp i det som kallas för blandningar. En homogen blandning är en blandning där man inte kan urskilja delarna från varandra, men de är fortfarande åtskilda från varandra. Jag hade ett exempel med salt i vanligt vatten. Saltet finns i vattnet och har inte reagerat på något sätt. Det kan man göra genom att smaka på saltvatten. Det smakar faktiskt salt. Ett annat exempel på en blandning är ju en heterogen blandning. Och där kan man urskilja delarna från varandra. Som exempel hade jag morän, en jordart med flera olika partikelstorlekar. Tvärt emot blandning så har vi de rena ämnena. De rena ämnena kan delas upp i grundämnen. Och där kan man också dela upp dem i metaller, halvmetaller eller icke-metaller. Ett annat sätt är den här kemiska föreningen. Där jag tillsätter silverjoner till kloridjonerna. Och de bildar ett nytt ämne, silverklorid. Det är det här som var om ämnen och blandningar. Tack för att ni tittade.